Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida. En podd i samarbete med ABF Norr i Luleå. Ja, som ni vet, vi hade ju Karla här sist som gästade. Och hon berättade om sin livshistoria, delar av den, och den var ju väldigt spännande och intressant. Så att jag tänkte att vi gör så här och hälsa Karla hjärtligt välkommen. Hej Karla, välkommen! Hej José, tack så mycket. Är det bra med dig? Ja, det är bara fint. Härligt, härligt. Hörru, det var väldigt spännande det du berättade och väldigt tragiskt det du berättade sist. Ja. Och jag kommer ihåg, eller du fick påminna mig faktiskt, att vi avslutade vid polisanmälan. Och jag tror att lyssnarna väntar med spänning på fortsättningen. Är du redo? Ja, absolut. Vad bra. Okej, det vart en polisanmälan. Din pappa hade kommit dit, din mamma sa låt han vara. För han hade tryckt att jag förstår din farsa liksom till 100%. Vilken pappa som helst hade du gjort likadant, tror jag. Men det var ändå smart att han bromsade sig där lite, för han hade ju kunnat få skit för det. Ja, absolut. Massor. Och då hade idioten där, jag kallar han för idioten, för jag kan inte säga hans namn, eller jag kan det, men eller säga något annat. Jag tycker att han är en idiot, så idioten. Ja. det är jag i ett nötskal. Ja. Nej, men du gjorde en polisanmälan. Ja, precis. Vad hände? Jag fick... de gjorde ett förhör i bilen. Ja. Och sen med det jag berättade så bestämde de sig att jag fick följa med till stationen. Okej. När jag följde med till stationen så fick jag berätta, då kom allting fram vad jag hade levt, och det här med våldtäkten och slag och alltihopa. Så att det startades en utredning. Ja. Men under förhöret så var det en polis som han ifrågasatte lite om det var sant det jag sa. Ja, det låter ju jävligt, alltså, ja, vad ska man säga, fast där har man ju hört faktiskt om annat också, men där har det ju varit, jag ska bara klämma in det, tjejer som har anmält killar för våldtäkt, där utredarna har suttit, är det här verkligen sant? För att tyvärr har det varit många, det var en trend där ett tag, att tjejer gick och anmälde killar utan att det hade varit så, bara för att det var svartsjuka eller de var sura och så. Och det tycker jag det är så jäkla hemskt, för det förstör inte bara för killen, det förstör för hela familjen. Men det viktigaste av allt som det förstör, det är trovärdigheten hos kvinnor, tjejer som verkligen blivit utsatta. För då kan det vara en sån utredare som bara, ja men är det här verkligen sant eller inte? Och jag tycker att det de ska göra ska vara så pass professionella att varje ärende ska vara ett enskilt ärende, och man ska inte tänka på, ja men den andra var ju så här eller så här. Eller hur? Ja, absolut. För när du säger så, jag blir så irriterad, för alltså... De gick ju på att jag inte hade bevis. För det här hände ju så pass länge sedan. På den tiden hade ju, jag minns att Facebook hade ju precis börjat gälla då. Så att man använder ju inte mobiler och så på så sätt som man kan göra idag. Nej. Så att det fanns ju ingenting som var dokumenterat. Alltså jag hade ju inte tagit bilder, jag hade inte spelat in saker. Så jag hade ju ingen konkreta bevis. Ja, nej, det förstår jag, för det var inte direkt så att du sprang till läkaren heller. Nej. När du vart slagen, utan det... För jag förstår det där, och när man har hört så många historier och allt landar på samma sak, att man skäms, man tar på sig skulden och så vidare, och då vill man inte gå vidare med det. Men jag säger det, alltså det är inte ert fel, det är idioternas fel. Och dokumentera, bevis, spela in allt, för när det väl kommer till krita, då har du svart på vitt, och då kan ingen komma och misstro dig. Jo, men samtidigt är det så här att när man väl är i den situationen så börjar man normalisera allting. Och man börjar ju som, lite skylla på sig själv och tänka att men, det kanske var mitt fel, och men det kommer inte hända igen. Och sen händer det igen, så man är ju som inte så här förberedd att okej, nu ska jag börja spela in, för nu kommer det. Nej. Även om man känner och man vet att nu kommer smällen när som helst, eller nu kommer det här, så tänker man ju inte så. Nej, det förstår jag. Så det är ju jättesvårt att dokumentera. Det är svårt, men
vad ni än kan, alltså, eller försöka, alltså tänk på det, för ingen människa ska utsättas för sådana här saker. Hemskheter. Det är fruktansvärt, alltså. Jag blir så jävla upprörd. Alltså jag har till och med suttit inne för att en har slagit en tjej. Och det är enda gången jag har suttit inne. Men det var det värt, och det skulle jag göra om vilken dag i veckan som helst. Ja, det saknas nog fler som du. Det skulle jag vilja säga. Ja, nej, för det är nog jobbigt att ta steget att anmäla, berätta, och sen sitter du där och så är det någon jävla stoltskott som misstror dig. Jo. Alltså, vad fan, skärper nu utredarna? Hur som helst så blev det ju sen att de skjutsade hem mig, och efter ett par dagar så ringer en av de poliserna och ber mig komma in på stationen. När jag väl är där inne så säger han att tyvärr, Karla, så läggs det ner. För att det finns inget att gå på. Så att vi har bestämt att lägga ner det. Eller domare. Ja, åklagare. Ja, men alltså vad ja. Men samtidigt hade jag som tur i oturen. För att den här polisen, han kände ju mig sedan tidigare. Han hade ju varit områdespolis på våran skola. När vi var mindre på Tunaskolan. Så att han visste mycket väl vem jag var. Ja. Så att han sa till mig att men jag tror på dig. Och jag tror att det du säger är sant. Ja. Att han tog det väldigt personligen, så han gav mig sitt privatnummer. Han sa, jag får inte göra så här, men ta mitt nummer. Jag kan inte säga vart jag bor, men jag bor väldigt nära dig. Är det någonting, ring mig. När som helst på dygnet så kommer jag. Det var ju snällt alltså. Ja. För han tar ju en chansning där också. Absolut. Och det är sådana som jag tror ibland behövs lite mer av. Ja, fler sådana behöver vi. För man ska vara mänsklig. Ja, och det är nog det jag tror att han är. Så att det hjälpte mig jättemycket, för att jag hade kontakt med han hela tiden. Okay. Direkt jag fick ett mejl eller ett samtal, då vidarebefordrade jag det till honom. Så att han hade koll hela tiden på. Han hade som en liten akt på det där. Ja, precis, vad som hände och så. Och till han så sa jag att jag har försökt få ut han ur min lägenhet, men han vägrar flytta. Att han säger att han har ingenstans att bo. Och då sa han till mig att Karla, det är inte ditt problem. Nej, det var just det jag tänkte säga. Ja. Man bara alltså släng ut fanskapet. Men det är inte så. Det är lätt att säga, men det är svårare att få det gjort. För den personen sätter väl sig på tvärden, förmodar jag. När man inte, hade det varit en normal människa så hade de ju, men nu drar jag. Jo, precis. Men de gör ju inte det, utan de vill ju på något sätt visa sin makt, att det är jag som bestämmer. In i det sista. Ja, precis. Så det slutade med att den här polisen, han sa till mig, men Karla, det är lugnt. Jag fixar det. Så att han åkte hem till min lägenhet. Och så åt han att nu måste du flytta. För här är Karlas lägenhet, den står på Karla. Och du har ingenting här att göra. Nej. Allt som finns här är Karlas. Så det enda du får ta med dig är dina kläder. Jo, men jag ska. Nej, men alltså du måste nu. Så att de plockar ut han. Och sen ringer jag mig 2 timmar efter och säger att nu har jag dina nycklar. Vart vill du att jag lämnar dem? Jag sa att men du kan komma och lämna dem hos min mamma. Så han kom förbi med dem, och då först fick jag tillbaka min lägenhet. Okej. Och du flyttade dit, eller? För du bodde väl hos din mamma? Ja, precis. Ja, jag flyttade tillbaka med min son och höggravid. Men det höll ju inte länge. Nej. För han kom ju varje dag på kvällen. Okej. Och bankade och försökte komma in och skrek massa saker och kastade stenar på fönstret. Men alltså, gjorde inte polisen någonting åt det? Nej, alltså varje gång de kom så var hon ju inte där. För jag tänkte, grannar ringer väl också, förmodar jag. Oftast för att någon kastar sten eller att de hör att det skriks och bankas. Alltså,
Nej, alltså inte i det här fallet. Och det är väl för att, ja, många vill ju inte lägga sig i. Nej, men det kan jag ju förstå. Men det finns ju alltid någon, men ja, det är ju, folk måste sluta vara så rädda och sätta sig själv i de situationerna. Ja. Och speciellt när det är barn inblandad. Jo, absolut. För det är barnen som tar skada av det. De kan ju få trauma för hela resten av sina liv på grund av sådana här händelser hos människorna. Och vi vill ju inte ha fler barn som mår dåligt. Det är nog många som mår dåligt. Jo, det är det ju. Så nej, det slutade ju med att min mamma fick flytta till mig. Och den här polisen, han hänvisade mig till brottsofferjouren. Ja. Där jag också träffade en jättebra kvinna. Hon hjälpte mig jättemycket. Och hon sa till mig att, för då började jag berätta om de här förföljelserna. Ja. För vart jag än gick så följde han efter mig. Det är ju stalking. Ja, han satt på bussen, kom jag på stan så var han i stan och ja. Så att, hon sa till mig, Karla, du har 2 alternativ. Antingen skyddat boende, men då måste du liksom bryta med allt och alla. Inklusive din familj. Ett namn och alltihopa. Eller, för jag hade berättat att mina föräldrar hade hus i Chile. Ja. Ursäkta. Det är ingen fara. Så då sa hon att det är ju andra alternativet, att du åker tillbaka. Ja. Ett tag. Att du liksom, för det här måste smälta. Och sådana personer som han, om de har sitt offer nära, då är det som så här, det triggar. Ja, det triggar igång dem. Men försvinner det, då är det som så här, jaha, då har de ingenting mer att göra. Nej, då försöker de kanske hitta ett nytt offer, om man ska säga så. Precis. Och då tänkte jag, men då åker jag. Men alltså, det var ju lite fattigt av myndigheterna att inte kunna liksom göra något mer åt det än att rekommendera det att flytta till ett annat land, kan jag tycka. Alltså, jag vet inte, jag får bara den känslan att, men alltså visst, skyddat boende, man vill inte bryta med sin familj för du är inte kriminell, gjort något kriminellt eller att du har, ja, jag kan ju nog tänka så här att du var ju kanske mordhotad också av han. Och då brukar man ju få man får ju överfallsknappar, man får ju allt möjligt, vet jag. Det finns ju bara en här, det var ju någon som vi hade som gästade på den för ett tag sedan, tjejen som varit misshandlad av sin pappa. Han hade överfallsknapp till polisen. Ja, nej, jag blev aldrig erbjuden och sånt. Nej, men alltså förstår du vad de gör skillnad på folk och folk? Och jag tycker att det är billigt sätt att liksom strö bort ett problem, om man säger så, för dem. För då behöver de inte bry sig om du måste flytta till ett annat land. Ja, nej, precis. Alltså du förstår. Då är det ju det landets problem, inte vårat längre. Men det är landets problem, men om man säger så här, du vet ju inte hur det landet funkar. Har du berättat lite tidigare och sådär. Precis. Vad du har för rättighet, och det är ett helt annat land där jämlikheten är inte som i Sverige. Ja. Så det blir ju en krock, eller vad man nu ska kalla det för. Jo, alltså det blev ju jätteomständigt för mig. Ja. För som sagt, jag hade ju varit mycket i Chile, men det är ju annorlunda att vara på besök som att flytta dit. Var det någon vecka, en månad eller något sånt där, än att flytta dit typ permanent, fast inte permanent så, men ändå för du vet ju inte hur länge det här pågår. Nej, och som jag berättade tidigare, i Chile om du inte har skola eller utbildning så får du ju ingen jobb. Nej. Och svenska utbildningar är ju inte godkända. Nej, de är inte validerade. Det är ju som deras utbildningar är inte validerade här på samma sätt. Nej, precis. Så då måste man ju börja om från noll. Ja, men det är det jag menar liksom. Och där har du inte socialtjänsten eller som du har här i Sverige. Och typ att du kan söka bostadsbidrag, bostadstillägg, att du får barnbidrag. Nej. Du kan få hjälp med lägenhet och såna här grejer. Där är liksom den som har pengar klarar sig. Den som inte har pengar på så sätt, försök göra det bästa du kan. Jo, precis. Det sjukaste av allt är att du behöver ju till och med avsluta 9 för att ta körkort.
Okej, det visste jag för. Jo, du får inte körkort om du inte har gått ut 9. Ja, men alltså, det är lite... Du kör väl inte med skolbetygen, eller? Nej, men det... Nej, men hur sjukt det än låter så är det så. Ja, alltså det är ju fan hemskt. Alltså om man säger så. Så jag fick ju börja med att göra klart typ grundskola, högstadie för att ens kunna ta körkort när jag kom dit. Allvarligt? Du fick plugga där för att ha ett körkort och för att liksom kunna utbilda dig vidare? Nej, för att kunna jobba. Få vilket jobb som helst. Alltså de kräver minst högstadie? Ja. Okej. Ja. Så tänk ni folk som gnäller så mycket här i Sverige. Vi har det nog ganska bra faktiskt. Och då fick jag ju, för att jag hade gått ut 9 så fick jag ju ett jobb, alltså sitta i en kassa på en matbutik. Så vi snackar ju inte... Hjärnkirurgi? Nej, precis. nej, alltså jag blir för... Fast jag kan ju tänka mig det som när våra föräldrar kom hit. Din mamma är ju barnskötare i grund och botten. Utbildad på universitet och allt sånt där. Det är som min farsa, han var ju byggnadsingenjör när han kom hit. Men hans utbildning på 6-7 år, vad det nu är, har inte varit ett skit. Nej, inte min mamma heller. Hon hade pluggat 5 år på universitet i förskollärare, men hon var ju tvungen att komma hit och städa. Ja, och farsan fick ju städa eller jobba på brandövningsfältet, för han fick ju jobb på brandstationen. Men han fick inte vara brandman som han hade varit i 20 år. Ja. Tänk dig vilken kunskap och erfarenhet föräldrarna har egentligen. Eller överlag folk som kommer från ett annat land till Sverige. För du måste validera din utbildning. Han skulle behöva plugga 2 eller 3 år till för att få den validerad till svensk. Och han skulle göra det på engelska dessutom, vissa delar. Och han kan ju ingen engelska, farsan. Det är knappt att han kan prata spanska eller typ. Nej, jag skojar. Men det är ju, i våra länder så är ju inte engelska ett måste. Nej. Alltså nu på senare tid har det blivit ett måste i skolan. Men våra föräldrar har ju inte haft det, utan de har ju trott att de klarar sig jättebra med spanska. Ja, att det är ett internationellt språk och så. Ja, alltså det är ju ett av de största språken i världen. Ja, det är alltså det största. Ja, men du klarar det inte utan engelska ändå. Nej, det är ju 3:e största om man räknar med kinesiska, för det är ju största i världen. Men tar man bort det, då är det ju engelska och spanska som är störst. Det är ju värsta språk alltså. Ja, precis. Alltså det är ju fan löjligt. Ja. Eller? Ja, men det är det. Alltså, tänk vilka kunskaper Sverige går miste om. För Chile är ju ett land ändå som är med om mycket naturkatastrofer. Jo. Den ligger ju i den här plattan, jag kommer inte ihåg vad den heter, men det är jättemycket jordbävningar och sånt där. Och det är ju som med japanerna också, de ligger ju också under kring samma platta tydligen. Och det är ju, tänk dig den kunskapen och bygga, för husen där byggs ju för att de ska stå emot jordbävningar. Jo, alltså vi har ju jordskalv varje dag. Ja, och du vet att var det på 60-talet, om jag inte minns fel, i Valdivia var det världens största jordbävning någonsin. Den var ju typ 10-11 på skalan. Jag har ju varit med om 2. Jag och män. Den ena var ju där vid 2008 tror jag. Då var den så här 7,9. Ja. Och sen var jag med i en för typ 2012 och då var den typ, jag tror den var typ 9,7, 9,8. Ja, det var bland de högsta. Du var inte med 2010 när den var den här stora, riktigt stora med översvämningar och allt som man... Nej, för alltså det är ju som japaner då, och i Chile till exempel, där byggs det ju för att det ska stå emot. Det är ganska häftigt att se faktiskt. Ja. När man går ut på gatan och så börjar det så här skaka ordentligt. Då ser man alla hus bara dansa så här med varandra. Men det är ju det här salsa, cueca. Ja. Det är ju ungefär de nationaldanserna. Ja, precis. Det är väl cueca det, va? Ja, cueca. Salsa är väl mer från norra delar av Sydamerika. Precis.
Nej, men det är ju häftigt. Ja, nu drog vi iväg lite här. Men det brukar bli så här. Ni är ju vana. Min reptilhjärnan får för sig någonting, då drar jag iväg någonstans. Men fortsätt att berätta om det här då med din utbildning, för du fick sitta i en kassa, typ på ICA. Ja. Okej. Och jag hade i lön 3 000 kronor. 3 000 spänn. Det motsvarar i chilenska peso, för det är peso va? Ja, det är pesos. Det är ungefär 240 000 pesos. Det är inte ens lägsta lönen va? Lägsta lönen då, när jag var där, så låg den ju på 180 000 pesos. 180, ja, okej. Så med alla sådana bonusar för att jag hade bra kassor så fick jag typ 240. Men alltså, kunde man leva på det? Nej, jag jobbade ju där och sen körde jag min bil som taxi. Som Uber alltså? Ja, på nätterna. Ja. Och sen hade jag ju sådana här inventarier. Alltså jag åkte runt i alla så här matbutiker och så gjorde jag inventarier åt dem. Ja. Och sen hade jag ett annat jobb då jag liksom gick runt och kollade så att deras skyltar och liksom vad kan man säga? Erbjudande? Ja, veckoerbjudande stämde med det de liksom hade lagt ut. Okej. Som en liten kontrollant. Sådär. Ja, precis. Och det granskas ju. Ja, men vad heter det där med att du körde Uber? Förmodar att det är som taxi då. Eller det kallas för Uber nu. Mm. Ja. Vi är från Luleå, så här uppe finns inga Uber. Det finns bara svart taxi. Ja. Vem kör ikväll? Ja, vem kör ikväll? Nej, skämt åsido. Men jag tänkte så här, var det inte farligt att köra där på för det är ganska mycket kriminalitet och sånt där. Jo, det var det. Jag kommer ju från en stad som är en gruvstad. Ja. Så att vi har ganska mycket strippklubbar och ganska mycket, alltså... Horhus? Ja. Mm. Det var jag som sa det, inte Karla. Väldigt mycket. Okay. Så att det är ju väldigt mycket sånt ute på nätterna. Mm. Visst har NASA någonting där också? Någon så här kikare Jo, det har de ju. Och det... Vi har ju en av världens finaste och klaraste himmel. Ja, så renaste också. Ja, precis. Så att man ser exakt allting. Ja, så därför valde de att göra en stor kikare där. Ja, och mitt i öknen. För jag har kollat lite dokumentärer och sånt där, och då har de ju Atacamaöknen. Jag tycker att den är så fascinerande. Att det kan växa alltså blommor och grejer vart 100:e år. Det är bara då det regnar. Ja, det tar 100 år mellan duschen och alltså om man säger så. Ovädret. Ja, ovädret. Man får vänta 100 år på duschen. Nej, men det är ju fan mäktigt. Mm. Jo, alltså det är ju jättefint, det är det ju. För det är väl kallt på natten? Ja, alltså det kan ju, jag skulle nästan vilja säga att det är kallare bara i Sverige när det är vinter. Okej. För det är ju sån här råkyla. Ja. Så det går ju som inte att klä sig. Ja, det är ju öppet också. Jo. Du har ju havet, Stilla havet ganska nära. Ja, det är 3 timmar ifrån där vi bor. Ja, så att det blåser väl, och Atacamaöknen, den är ju gigantisk. Jo. Den är gigantisk, alltså det är ju, vad är det, bland de största öknen i världen. Så att, fan vad häftigt. Alltså, men alltså hur går det att bygga där, och alltså vattenledning, alltså det går ju att gräva och sånt där, men alltså jävlar vad det måste vara sandigt inomhus. Nej, alltså det är inte det. Nej. Alltså det kanske en dum fråga, men alltså man tänker ju på det att om det blåser, det blir oväder lite sådär. Och... Nej, alltså staden vi bor i är ungefär lika stort som Luleå. Och så är det ju ganska så bebyggt, så att det är i så fall om du åker utanför. Och sen är det ju vissa månader som är mest blåsiga, och det är typ september, oktober. Ja, det är hösten där va? Typ där i kring. Ja, för jag tänkte okej, det är ju byggt en vanlig som Luleå stad, och sen just utanför då kommer delar av öknen. Okej. Jag trodde att det var ju som att de hade byggt det som i öknen. Jo, alltså de har ju byggt i öknen, men det har ju växt så pass mycket, för grejen är ju att vi har en liten stad som heter Chuquicamata som ligger ungefär en halvtimme från våran stad. Och där är ju en utav Chiles största gruvor. Ja.
Och det händer ju samma sak som i Kiruna. De börjar ju gräva så pass mycket, för det är en öppen gruva. Okej. Så att till slut var de ju tvungna att flytta allt folk ner till våran stad. Så att våran stad har ju vuxit jättemycket. Okej. Lite Kiruna-syndrom Ja, alltså. precis. Fan vad häftigt ändå. Så att det blev ju jättestort. Alltså vi har ju till och med kasino i våran stad. Jo, det har jag faktiskt sett på YouTube. Att ni har en stor kasino. Alltså att det är mycket. Men sen, vet du vad jag har sett mer? Att folk har börjat bygga, alltså tagit sådana här marker, jag vet inte vad det kallas, men bara bosatt sig där, märkt ut en plats, det är ju så här ligor som... Jo, man får ju göra det. Alltså det finns ju som ingen... Nej, men det här är kriminella ligor som gör... De har gått ut som inte har boenden eller mark. Då har de bara, här får ni köpa plats hos oss, fast de äger inte det. Nej, för det finns ingen lag som säger att du inte får göra det, utan det enda som krävs det är att du stänger av det som är ditt. Så att jag kan ju mycket väl, alltså har jag pengar för det så kan jag ju stänga av typ så här, inte vet jag, 10 hektar om jag vill. Och sen får jag göra vad jag vill med de hektaren, för till slut är det ju mina. Så jag får göra vad jag vill med. Jo, men du har ju inget kontrakt på det. Nej, men till slut blir det ju. Det blir alltså lagligt sätt och sådär. För de brukar säga att det är sådana övertagande eller vad det nu kallas för. Men det är övertagande ett tag, men efter en viss period så blir det ju, går det över till dig då. För där ser det ut som att de bygger mer och mer sådana här städer eller delar som ser ut som faveller. Ja. Har jag sett det. Men det är mycket på grund av kriminaliteten det är ju kriminella som säljer ut tomtarna till folk som kommer och inte och vill ha en tomt och bygga ett hus. Så som jag har förstått det. Min spanska är lite så där ibland när jag lyssnar på YouTube, för att de pratar så snabbt och så med konstiga ord ibland. Nej, alltså idag är det ju mycket för att det är mycket folk utifrån som har kommit. Så det är mycket så här karteller och det är mycket sånt som har kommit till Chile. Och speciellt till norra delen, för vi är så pass nära gränsen. Bolivia, Peru, Argentina. Och men det är ju fan. Alltså tänkt att man ser en likhet runt om hela världen. Absolut. Med de här ligorna som kommer och så där. Men bara för det behöver man inte säga att alla är som det sägs, för det är en väldigt liten procent. Och jag kan säga största delen av de som kommer till ett annat land, de kommer dit för att få ett bättre liv, sköter sig, jobbar, betalar skatt och bidrar till samhället. Ja, så precis. Att man kan inte döma ut alla människor, utan det här är ju små klumpar, om man säger så. Alltså, så att det är ju tyvärr, och så är det i alla länder över hela världen, och det är någonting, jag tror att det har någonting att göra med klasskillnader, med fattigdom, med krig och diverse saker när folk utvandrar till andra länder, men det får med sig lite skit också i avloppet. Ja, absolut. Det gör det ju alltid. Ja, så att man ska inte vara dömande, för alla har en bakgrund. Ja, så är det. Men så du flyttade då till, jag höll på att säga, Atacama. Och bodde där för dina föräldrar hade hus. Ja, precis. Där. Hur var det då? Ja, som sagt, det var kämpigt i början. Eftersom jag fick lämna Sverige. Så. Jag hade ju precis fått barn. Så att allting togs ju ifrån mig. Alltså föräldrapenning, alltihopa, barnbidrag. Du fick ingen hjälp? Nej, ingenting. Fast det var de som så åkte till ett annat land ett tag. Ja, precis. Ja, men alltså det är ju sjukt. Ja, det är så. Men vad gör man inte för sitt liv? Ja, precis. Och vad gör man inte för att sina barn ska vara trygga? Ja. Så att när jag väl kom dit så var det ju som bara, börja söka jobba. Som sagt, för det första var det att plugga så att jag alls kunde få något jobb. Men mitt i vad det är så blev min son sjuk. Okay. Han som var 4 månader. Han fick epilepsi. Okej. Men gud. Så. Det kan inte ha varit billigt där. Nej. För där är ju sjukvården inte gratis direkt. Och den statliga sjukvården, den är ju under all kritik, kan jag tänka mig. Så att det kom ju plötsligt. Gud så hemskt.
Han började ju krampa från en dag till en annan och så sen blev han ju förflyttad till, vad kan man säga, regionalsjukhuset som ligger 3 timmar bort. Okej. Så vi blev skickad dit där jag inte kände någon. Nej, det kan jag förstå. Sjukhuset är ju inte alls som i Sverige. Nej. Så direkt jag kom dit så sa de att besökstiden är från 7:00 på morgonen till 7:00 på kvällen. Ja. Sen får du åka hem. Va? Ja. Jag bara, men mitt barn är ju 8 månader gammal. Det spelar ingen roll. Du får åka hem. Ja, men sjuk. Alltså det var statligt där. Eller var det privat? Nej, statligt. Statligt, okej. Men gud, så sjukt. Alltså det var ju statligt, men för han fick ju hjälp för att han kom ju via akuten. Så de satt ju åtgärd och allting. Och sen skulle ju jag kolla på betalningsdelen själv. Och då sa de att men det kommer kosta så här mycket, men var ska jag få de pengarna ifrån? Ja, men gå och prata med socialen. Så jag får prata med socialsekreterare på sjukhuset. Och hon sa, men du är ju inte chilenare. Nej. För att jag hade kommit in med svensk pass. Ja. Och mina barn hade ju inte chilensk typ personnummer. Nej. Så han är ju utländsk. Så du måste ju betala. Alltså, hör ni hur sjukt det är? Och i Sverige är man inte svensk, fast de är födda här. Och de har svenska pass, svensk medborgarskap, svensk personnummer. Och de åker hem till sitt mammas hemland, om man säger så. Och de är utlänningar. Ja. Alltså, det är ju så sjukt. Ja. Men det är ju så samhället ser ut idag. Ja, och då slutade det med att han blev 1 månad på sjukhuset. 1 månad? Men mår han bra? Så idag gör han ju det. Så de utredde ju liksom vad han hade och det visade sig att han hade epilepsi. Så att de hade ju provat ut mediciner under den här månaden. När månaden gick så säger de att men nu ska han bli utskriven. Ja, vad bra, då kan vi åka hem. Nej, nu måste ju gå ner till kassan och betala. Jag bara, jaha okej. Gick ner till kassan, kommer dit bara, jag vill veta vad räkningen ligger på. Ja, det är så här 380 000 kronor. Jag bara, var fan ska jag få de pengarna ifrån? Va? Driver du med mig? Nej. Alltså, men vad fan, inget högkostnadsskydd, Ingenting, utan det var liksom statlig sjukhus, cash på bordet. Eller för att så han är utländsk, ja. För att han är utländsk. Ja. Ja, men gud. Och då ber jag att skriva ut räkningen. Ja. Och då står det, alltså varenda nål de har satt in han, sjuksköterskan och undersköterskan timpenning. Okej. Står ju, alltså allt. Plåster, tejp också. Ja, allt. Alltså varenda liten penal. Allt. Maten, allt. Ja, men fy fan. Så då var det ju som bara, shit, vad gör jag? Så jag började ju som... Ta ett lån? Nej, jag började prata runt med. Som tur var hade min farfar fått några pengar. Ja. Så jag ringde ju först till han och sen ringde jag till min pappa i Sverige och till min bror. Och så började vi som samla ihop. Gjorde una vaca, hur man brukar säga. Ja, jag hörde precis. det faktiskt. Häromdagen lärde jag mig det. Att det kallas för, man gör en vaca för att samla ihop pengar som så en ko. En ko, jag fattar inte liksom grejer. En ko, man bara, vad har kon med? Ja, men förstår du, det är ju så här, det blir ju så sjukt i våra huvuden här när vi inte vet hur det funkar där och vad de kallar saker. Men det här med sjukhuset, visst, jag vet att du får betala om du går privat och såna här saker. Men jag visste inte att det var så pass när du går statligt. Alltså det är ju... Ja, och vi som klagar på att sjukvården är lite knasig. Och det här meddelade de mig typ 9 på morgonen. Då sa de att du får inte ta hem han förrän du har betalat räkningen. Alltså höll de man som gisslan? Ja, för att, precis. Men vad fan, alltså. nej, alltså. Du skämtar alltså. Nej, det är sant. Men fy fan. Alltså du märker att jag blir helt så här bara, vad fan är det här? Så jag var ju tvungen att sitta och ringa från 9 på morgonen till typ 3-4 där jag lyckades få ihop alla pengar. Liksom. Jag kom dit och bara, men här har ni era pengar, får jag mitt barn. Ja, men alltså 380 000 kronor, det är för fan hur många miljoner som helst där nere. Du hade ju kunnat köpt fan 2-3 hus för de pengarna. Där alltså. Ja, men, alltså vet du, jag har jättesvårt att smälta det här. Alltså det är
jag har ju hört historier och så här och så har man tänkt, ja men de har ju, men visst är det så där att om du har försäkringar och sånt där kan det täcka? Ja, eller? alltså det är precis som jag sa. Har du en försäkring så... Precis, där sa du ja. någonting. Precis som i USA, det är dit vi är på väg i Sverige. Om det fortsätter som det gör med alla privatiseringar. För Chile är ju väldigt, det är ju USAs lillebror typ. Okej. Så allt funkar nästan precis som i USA. Ja. Skola, sjukvård, alltihopa. Okej. Men det här med skolan, jag måste fråga. För när jag var liten, man fick inte skolmat i skolan där. Får man det nu? Ja, om du går på en statlig skola så får du det. Ja. Men inte privat, utan då får du 2 timmar för att gå hem och äta och sen måste du komma tillbaka till skolan. Ja, eller om du tar med dig, för jag fick ju ta med mig så här lunchlåda eller matlåda. Jo, eller så kan man köpa i kiosken. Ja, i kiosken. Completos. Ja, Completos eller bröd med avokado på. Ja. Det var gott faktiskt. Ja. Det var min favorit i skolan. Det kanske syns. Ja. Nej, men ja, lite humor i det tragiska. Alltså det, nej, men alltså det är ju fan fruktansvärt när det blir så. Och jag hade ju haft, under den här månaden hade jag haft kontakt med Sunderby sjukhus. Ja. På grund av att de hittade ju, hans huvud var igen, alltså du vet när bebisar föds så har de ju öppet. Fontanellen. Ja. Ja. Hans hade ju läkt igen när han var 2 månader och det är inte normalt. Nej. Så att då ville de som kolla att hjärnan liksom har plats att växa. Så att då kontaktade jag Sunderbyn. Så jag pratade med hjärnkirurgen i Sunderbyn. För att jag ville ju åka hem. Och det var ju direkt jag fick reda på det så ville jag ju som, jag ska hem. Och han sa som att, nej men jag avråder dig från det för att sätter du ditt barn på ett flyg, trycket på flyget kan göra att det sprängs och då dör han. Ja, jag tänkte det, för fontanellen är ju det som gör att huvudet och hjärnan växer så att hjärnan får plats. Det är ju därför det är öppet och man ska inte vara pillad där heller, har jag hört. Alltså, fast jag är ju så här, är det någonting, jag ska pilla, jag vet inte, tur att jag inte har någon. Det är kanske därför mina ungar är som de är. Du har varit och pillat för mycket. Jag pillar för mycket på fontanellen. Nej, men det är ju det som gör att kraniet växer. Precis. Och då ville de ju kolla upp det, så de sa att du måste vänta tills han blir som friskförklarad. För att det skulle måttas med jämna mellanrum för att säga att det växer då i samband. Men nu låter det här kanske jättedumt och sånt. Men vad gör man åt det där? Alltså öppnar de upp eller? Om det inte ger med sig, då måste man ju öppna upp alltså de här plattorna. Ja. Då öppnar man upp dem och så sätter man som typ klämmor för att det ska som hålla sig. Ja. Okej. Men sen då växer det ihop av sig själv eller måste de sätta en platta där? Nej, alltså det blir ju sen normalt. För det växer ju bara till en viss ålder. Ja. Så att då håller man ju som efter. Men i hans fall så behövdes det inte. Vad tur. Alltså i oturen. Ja, men samtidigt så behövde ju jag åka 1 gång i månaden till den här grannstaden för kontroll med neurolog. För det fanns ingen neurolog där vi bor. Okej. Och det fick jag ju också betala själv. Ja, men fy fan alltså. Då var det så här typ 3-4 tusen 1 gång i månaden. För då fick jag ju betala EEG heter det. EEG? Ja, och läkarbesöket. Läkarbesöket. Och så boende och mat. Och resan dit och så mediciner på det också förmodligen. För de är väl inte subventionerade som här med högkostnadsskydd och sånt där. Utan där allt betalas själv. Där är det så, har du inte pengar, då dör du. Då dör du. Ja. Så enkelt är det. Då dör du. Har du inte försäkring, har du inte pengar, då dör du. Jag tycker att människans värde och liv är väl värt mer än så. Ja, absolut. Så samtidigt så känns det ju som att, eller där kände jag att gud vad vi har det bra i Sverige. Ja, nej, men det är ju det jag tänker alltså. Visst, vi gnäller på att vi får betala det och det och det och att det är så här. Men skulle vi inte ha det, då skulle inte många ha råd. Och jag kan säga, det finns ju de som vill att det ska införas försäkringar här.
Jag går inte in på något partinamn och såna här grejer, men jag sitter ju på ett visst ställe. Och på de här mötena så har det varit, men de kan ju teckna försäkring eller starta en försäkring. Alla har inte råd att köpa en försäkring. Nej. För lönerna går inte upp, men grejerna blir ju dyrare och dyrare. Jo, men så är det. Rikare ska bli rikare. Och fattigare ska bli fattigare. Och det är de klasskillnader vi börjar se i Sverige nu. Jo, men så är det ju. Och det är det man ser där nere. Och det måste vara en chock för dig. Jo, det var det. Men vad ska man göra? Ja, alltså jag menar en riktig så här bara käftsmäll liksom. Du bara, okej, vad är det här? Jag är van att man får hjälp, man får här. Först måste du hitta pengar för att få ut ditt barn från sjukhuset. För mig är det som att det är värsta gisslandrama liksom, som så här att betalar du inte, du får inte ut ditt barn. Ja, men vad händer så, om du inte har de pengarna och kan få... Nej, men du då får har inte... de kvar den och så ökar ju räkningen för Ja, varje det är dag. därför folk blir ju så ruinerade. Jo. Ja, men fy fan vad hemskt. Jo, så är det ju. Ja, nej, alltså det är jättespännande, alltså fortsätt. Jag är helt inne i det här, men jag vart bara så här bara, du kanske ser det på mig, jag är lite så här bara, vad fan är det här? Du ser jättechockad ut. Jo. Nej, så som tur var så hade ju min mamma följde med mig när jag bestämde mig att åka. Så att hon hjälpte mig att ta hand om barnen så att jag kunde ha alla de här jobben. Annars hade det inte heller gått. Ja, du hade ju typ 4 jobb. Ja. För att få det att gå runt. Precis. Det måste också vara en chock från att komma från Sverige där du har ditt jobb, du har dina pengar varje månad, du vet vad du får ut. Plus att du har vården och allt det här. Och komma dit och bara liksom, här kostar allt. Det lilla minsta, alltså det enda de inte tar betalt för, tror jag, det är luften du andas. Ja, precis. Ungefär. Ja, men det är typ det. Ja. Nej, och som du var inne på tidigare, det är ju det här att jag fick ju utsätta mig för faror. Ja. Så i Chile är det ju, du kan ju köpa såna här el. Alltså, Taser. Ja. Taser heter det, inte teaser. Taser. Typ överallt. Ja. Så jag hade ju en sån i bilen. Okej, det är lagligt alltså? Ja, jo. Ish. Ja. Okej. Pepparspray. Batong. Ja, typ. AK47. nej, inte där. Där går gränsen. Fan. Nej, så jag hade den såg ut som en ficklampa, men det var ju en sån. Fick du använda den någon gång? Ja. Men vad fan, vad hände? Jag blev ju... Barnens pappa, jag hade ju anmält han för underhåll. Ja. Och i Chile så funkar det ju så att om inte pappan betalar så är det hans föräldrar som blir skyldiga. Okej. Och om inte föräldrarna betalar så åker de in i fängelse. Då är det på finkan. Ja. Så att och det är som enda sättet de har hittat så att de här jättebra papporna ska liksom kunna ta sitt ansvar. Bra pappor alltså det är liksom... Ja, men du fattar vad jag menar. Jo, jag förstår, men alltså jag säger det, bra pappor, alltså det är väl askumt till pappor. Ja. Så att jag hade ju gjort det, jag hade ju anmält han. Och eftersom han inte var där så blev ju hans mamma och pappa kallad. Betalningsskyldiga. Ja, och han fick ju reda på det. Och han kände ju folk i den stan jag bodde i, så han skickade ju folk på mig. Alltså kriminella? Ja. Busar, om man säger så. Ja. Okej, då var han väl... Vad hände? Nej, då blev jag ju som... Ja, de hoppade in i bilen, jag visste inte vilka det var. Ja. De fick mig att köra ut, alltså i öknen. Ja. Jag använde den här, men de var ju så många så jag blev ju ändå misshandlad och det. Okej. Vilka fega jävlar. Jo, och det här hände ju typ, klockan 3-4 på natten. Ja, då är det väl ingen käft ute i öknen kan jag tänka mig. Nej, det är ganska så tomt. Ja, och det finns inte så mycket poliser för de sitter väl och sover på jobbet. Exakt. Ja. Så att, men jag lyckades ta mig in till stan, kom till en kompis, liksom fick tvätta av mig och sådär och sen var det som bara fortsätta köra som vanligt. Ja, men anmälde du inte dig? Nej, jag kom hem och så låtsades jag som ingenting för att jag visste att min mamma skulle liksom bli jätteorolig och sådär. Så att jag svalde det själv helt enkelt. Och bara,
Men då släppte jag liksom anmälan och så att vi struntar i det. Det var inte heller mycket, det handlade inte om mycket pengar utan det var kanske en 1000-lapp extra. Ja, men alla bäckar små när det är i den situationen. Barnet sjuk, det ska betalas, ja, you name it alltså. Så det lilla minst man kunde få in är ju bra. Och så sen som pappa, man tar väl ansvar för sitt barn. Jo, alltså, nej men det gjorde han inte heller. Han fick ju reda på av de som bodde här. De var ju så duktiga på att informera allt jag gjorde. Här i Luleå? Ja. Kackerlackor alltså. Så han fick ju reda på att han låg på sjukhuset. Ja. Men han fick ju inte för sig att komma dit ens och kolla om. Eller hjälpa med Nej. Ringa och fråga, hej, lever han eller vad händer? Han är inte värd att kalla sig för pappa. Nej, absolut inte. Absolut inte. Jag säger det. Är man beredd om man gör saker så att det blir ett barn, då ska man väl löpa linan ut. Jo, man ska ju ha. Om man är normalfuntad. Om man är en man. För det där kallar inte jag för man. Jag vet inte vad jag ska kalla han för. Om jag ska kalla han för pissrott eller blodigel eller kackerlacka. Och jag hade kunnat säga det åt honom om han stod här också. Jo. Men då kanske han inte är så kaxig. Nej, det är han ju inte. Nej. Kvinnoboxare brukar inte vara det. Nej, så är det ju. Tyvärr. Men alltså, nu är du ju här i Sverige. Hur länge har du varit här? Alltså, vad har hänt mer? Har det hänt något mer så här grejer där nere i Chile? Ja, alltså För om jag tänker så här, du fick ju flytta dit av råd från kvinnojouren eller brottsofferjouren för att komma bort från idioten. Men då fick du träffa på andra idioter där. Ja, precis. Hans polare. Ja. Men sen var det ju så här att det gick ju, jag vart ju 4 år där nere. 4 år? Ja. Och det var lite också för det här att min son var tvungen att friskförklaras innan jag fick komma hem. Men jag kan säga att redan 3:e året så började ju han skicka brev härifrån. Att att jag var anmäld för kidnappning bland annat. För att jag hade tagit hans barn ifrån han. Och en massa annat. Så att jag fick ju brev på brev på brev. Alltså förlåt. Men han har för helvete inte rätt att säga att du har kidnappat ett barn när han inte har funnits där en enda jävla sekund under hela barnens liv. Eller brytt sig när ens barn ligger på sjukhuset. Eller någonting. Alltså han måste ju vara helt jävla pantad i huvudet. De måste ha tappat han 100 gånger om när han var liten. Alltså jag blir så förbannad. Han ramlar från våningssängen. Ja. Så... Höghuset. Om det ens räcker. Precis. Så vad heter det? Den yngsta, han som fick epilepsi, jag tänkte, men det kan ju vara bra om han börjar förskola. Ja. För att ha med andra barn att göra. Kindergarten eller jardin. Det är ju dagis det, va? Ja, precis. Och då var han ju 3 år. Ja. Och han var ju väldigt, väldigt så här, riktig ADHD-barn. Och så sprang runt och bara buste. Och han kunde ta en cykel och bara demontera den helt. Och sen var det som... Fan vad kul. Ingenting av cykeln kvar. Fan vad kul. Så han var ju väldigt så här, överallt. Ja, som ett barn ska vara. Typ. Ja. Fast lite mer. Jag letade upp ett dagis. Ja, med riktigt så här förstoringsglas, alltså bästa dagiset och det. Ja. Och det var ju jättedyrt. Det kostade ju 2000 i månaden. I månaden, alltså svenska kronor. Ja, precis. Ja, där måste det vara några 100 000. För att det var så här, de hade kamera och man kunde koppla upp sig och se barnet under dagen och sådär. Okay. Så det var väldigt sådär. Det var riktigt high-tech. Ja. Men det visade sig att kamerorna aldrig funkade. Attrapper? Jag vet inte. Ja, men typ, det låter som det. Ta betalt, tjäna pengar, lurar folk. Precis.
Så jag började märka så här på sonen när han kom hem att han var så väldigt, väldigt annorlunda. Han var ju som väldigt trött av sig. Ja. Väldigt så här, alltså hängig. Så tänkte jag som inte mer på det. Och efter en månad så tänkte jag, men alltså, nej, men nu är det något konstigt. Och min mamma var väldigt så här, när hon fick någonting alltså i huvudet, då var det som så här, då måste man ta reda på vad det är. För hon kunde som inte vila om hon inte fick veta vad det var. Nej, det är lite som jag är. Ja. Ska grotta in i det sista precis. liksom. Så Du är också likadan. Ja. Så att hon bara, kolla det är något fel. Min magkänsla säger att det är något fel. Så vi tar han till ett laboratorium och tar tester. Ja, vi gjorde det. Det visade sig att han fick ju Ritalin på förskolan av fröknarna för att han skulle lugna ner sig. För att han var för livlig. Men vänta nu, Ritalin, det är ju som amfetamin. Han var 3. Är de dum i huvudet? Nej, tydligen inte. De har rätt att göra det. För att det är en fröken på 40 barn. Så det enda sättet för fröken att lugna ner barnen är att droga ner allihopa, ge dem Ritalin. Ja, men alltså, fy fan. Har han ADHD? Nej, alltså han har ju lugnat ner sig idag. Men han har inte diagnosen ADHD? Nej, alltså jag har ju aldrig gjort någon diagnos på honom. Men då ska han väl för fan inte ha den medicinen. Det är ju livsfarligt. För hans hjärna utvecklas ju. Och Ritalin, amfetamin, man vet ju vad alltså, för det innehåller som amfetamin, är ju skadligt. Jo, det är ju det. Du har inte märkt någonting på han att han har tagit skada av det här eller någonting? Jag misstänker det, men som sagt, ingen har ju lyssnat på mig inom sjukvården. Alltså, han har ju, här i Sverige? Ja, han har ju jättemycket problem. Alltså idag, han är 15 år, men det är mycket som... Ja, jag har själv misstänkt att det har med hans epilepsi att göra, för han fick ju jättekraftiga anfall. Han kunde ju få mellan 5 till 7 anfall per dag. Okej. Och jag fick ju föra dagbok och de kunde vara mellan 2 till 5 minuter långa. Alltså de var ju jättelånga. Jäklar. Så att jag har alltså misstänkt att det kan bero på det. Samtidigt det här med att huvudet liksom hade problem med växten. Och sen då det här. Så att det är många grejer. Det är en kombination av allt kanske. Ja. Men alltså det måste de ju utreda. Nej, de bollar ju mellan varandra till slut så. Det är som vanligt. Ja. Ja, men det är ju fan. Alltså, kom igen nu, vården. Skärper för fan. Alltså, nu snackar vi om barn. Okej, om det är en vuxen. Det kan jag förstå, men barn. Det är Sveriges framtid. Ja, men det är ju det. Det är ju det. Det tog ju mig från det jag kom hem 2014 till förra året. 2024. 10 år alltså? Ja, och få dem att ge han diagnosen på dyslexi, för det upptäckte jag redan då. Och det fick han förra året. 10 år för att få diagnos? Alltså, fan. Alltså, jag blir bara mer och mer så här bara, har du anmält det här? Nej. Gör det? Nej, jag har ju som inte... Nej, men preskriberingstiden är 10 år. Du kan inte anmäla någonting som har gått över 10 år. Men upp till 10 år kan du göra det. För det här måste utredas. Nej, och han har ju tagit skada av det på grund av att det här började ju redan i förskoleklass. Han fick ju gå om förskoleklass på grund av att han inte liksom... Han hade ju problem redan då. Så han hade ju problem att lösa den här läskoden som de kallar så fint på skolan. Vad är det? Alltså nu låter det som att jag är dum i huvudet. Jag vet inte vad det är faktiskt. Nej, men läskoden är ju det här när du börjar lära dig läsa. Så att kunna bokstäver och allt det här. Ja. Det kallar de för läskod. Okej. Förr kallades för läskunnighet. Ja. Nu de ändrar det bara så termer sådär. Ja. Okej. Men det är samma. Då är jag inte dum i huvudet, tack. Men det är samma. Ja. Så att för att han inte kunde liksom lösa det, så då fick han ju gå om ett år. Okej. Och det sätter ju också press på ett barn. Jo, för han drogs ju också från sina kompisar. Men det är det jag tänker alltså. För det första, han får gå om. För ett barn kan ju tänka, men är jag inte lika som de andra? Sen, du rycker dig från tryggheten, du har dina vänner.
klassen kanske och allt det här. Plus att du inte får den rätta hjälpen. Precis så är det. Alltså de följer ju inte barnkonventionen. Det känns det som. Men så har det varit. Men när kom ni tillbaks till Sverige då? 2014. Men har det hänt någonting innan mer där nere? Innan alltså ni kom tillbaka till Sverige? Nej, alltså innan jag kom tillbaks till Sverige så blev jag ju kontaktad av en gode man från Sverige. För han hade tagit över då mitt fall. Alltså staten hade utsatt han som min försvarsadvokat typ för kidnappningen och vårdnadstvisten och det. Och det enda han gjorde, det var ju liksom, ja men du måste komma hem. Ja, men alltså, hur? Ja, skicka en biljett. Ja, precis. Nej men alltså Sverige hjälper ju inte med en biljett. Jag bara, men alltså det är ju ni som vill att jag kommer hem. Ja. Alltså jag kan ju inte bara ta mig hem. Alltså en biljett till Sverige kostar ju 20-25 000 per skalle. Per skalle. Och även om det är barn så betalar de full biljett. Ja, det är ju det som är så sjukt. Alltså det är ju 25, det är 50. Ni var bara 2 va? 3. Ni var 3, det är 75 lax. Det är ju inte bara att spotta upp. Nej. Sådär. Så, du har inte sålt någon organ hoppas jag. Nej, vad jag vet har jag alla kvar. Ja, vad bra. Man börjar ju undra vad fan. Alltså det är ju nästan den tanken bara, vad ska jag sälja, njure eller? Ja, men det var lite så. Så att, vad heter det, då sa jag det att men jag har, hur ska jag lösa det? Och då hade de ju tydligen, de visste ju vad jag jobbade med. De visste hur mycket jag tjänade. De visste allt. Jag sa till någon jag pratade med, jag bara, alltså det krävs ju bara att de vet vad jag har för storlek på liksom underkläder. För att de vet, hur kan man veta allt? Alltså, de gjorde riktigt jävla research. Ja. Härifrån dit. Ja. Alltså, ja. Vart jag bodde, vem jag bodde med, alltså allt. Men kunde inte ambassaden hjälpa med någonting eller konsulatet eller något sånt där? Jag kontaktade varenda myndighet, ingen kunde göra någonting. Alltså, det är ruttet. Och du vet, inte ens pass hade jag ju, för passen är ju giltiga bara. 10 år. Nej, 5 år. 5 år är de ju, ja. Och jag hade ju tagit dem innan jag åkte. Så det var på gränsen? Så de hade ju gått ut. Hade de gått ut? Ja. Och sen under tiden jag var i Chile för att barnen skulle få chilenska rättigheter. För annars om du är utländsk så måste du lämna landet efter 3 månader. Ja. Jag var ju som tvungen att åka till huvudstaden till Santiago. Och så var jag tvungen att anmäla dem som barn till honom. Ja. Så att de skulle få hans efternamn i Chile. Ja. För att det var enda sättet att de kunde få chilensk uppehållstillstånd. Ja, men du är ju chilenskt. Ja, men de kunde inte få det med mig. Fast du är ju svensk, men jag har ju dubbla. Ja. Du har dubbla. Och din mamma har ju dubbla. Ja. Och du är född i Chile. Ja. Alltså det är ju sjukt. Men de är födda i Sverige. Barnen är födda i Sverige, ja. Men du är ju mamma. Ja, och där anser de ju, det ska ju vara så mycket, mamman är så mycket, alltså förstår du hur jag menar? Men vilket jävla bullshit alltså från deras håll. Ja, så jag var tvungen att göra det. Och det gav ju också problem. För sen när jag hade löst allting, för jag fick ju sälja min bil, jag fick ju sälja alla mina grejer, allting. Jag förmodar att när de fick hans efternamn och de var skrivna där, kunde du inte ta ut dem från Chile hur som helst heller? Nej. Så då var jag ju tvungen att slösa massa pengar på det, för att jag var tvungen att anlita en advokat, för jag var tvungen att ansöka om en dom för att kunna ta ut dem. Okej. Och domen jag fick var att de fick lämna under 6 månader. Så jag har ju precis som du inte velat åka tillbaka. Men jag är ju rädd att de ska ta dem. Ja, nej, men alltså gör inte det. För där preskriberas väl inte saker heller? Nej. Vissa saker gör ju det, men inte allt. Men det du borde göra, jag vet inte om det funkar. För jag har ju ingen chilensk medborgarskap eller pass. Och jag vet inte hur man gör för att förnya. Jag kan ju inte bli medlem i Colo-Colo. Det är ett fotbollslag som jag älskar. För att jag inte RUT.
kallas det för, va? Det är personnummer. Personnummer. Ja, de bara skriver personnummer. Man kan bli från utlandet och så här. Men när man trycker på fortsätt på chilensk person. Jag bara, men jag bor utomlands. Men kommer du inte ihåg ditt personnummer? 88 kom jag ju hit. Jag är halvsenil. Känns det som. Men dina föräldrar, de har inte. Har du något gammalt eller någonting? För det är ju precis som svensk personnummer, det ändras ju aldrig. Ja, nej, men vi åkte ju på familje... Du vet, det var ju så när pappa åkte ut från landet, de tog ut han. Och vi fick ju veta att han var i Sverige efter några månader. Och så sen gjorde vi ett sånt där familjepass. Jaha, ja, okej. För att kunna åka ut. Ja, vi hade också sån. Ja, och då typ alla ihoptryckta i en bild. Ja. Man fick sitta knä på varandra. Ja, skitfult liksom. Och bara, alla sitter där bara, hallå. Bara tur att jag var inte så tjock i alla fall. Nej, men, och så vet jag ju inte om det står på, men det passet har ju inte jag kvar. Jag tror inte mamma och pappa har kvar det heller. Alltså det är ju 37 år sen. Så att jag hade ju ett sånt där ID-kort vet jag, för det var man tvungen att ha. Annars var man ju tagen. Där står det ju. Ja, men jag vet inte vart den är. Jag har ingen aning. Jag har inte haft chilensk medborgarskap eller pass sedan 90. Tror jag. Men när du blev svensk medborgare så var du inte tvungen att säga upp ditt chilenska? Jag är inte svensk medborgare heller. Jag är italiensk. Okej, men du var inte tvungen att säga upp det? Nej, eftersom EU är ju, min morfar och farmor, alltså familjen, kommer ju från Italien. De utvandrade till Chile under andra världskriget. Ja, du vet ju det. Det är många italienare där och sånt där. Så att jag har ju allt det genom mamma och pappa, genom morfar. Så att jag vet inte så mycket om det där. Det är ju som brorsan skulle ut och förnya sitt Italien. Han var så less att han tog svensk medborgarskap istället. För att det är såna jävla procedurer. Ja, men det är det ju. Det tar ju för fan 100 år. Jag hinner ju för fan bli dinosaurieperiod tills jag får ett nytt pass. Ja. Och svensk medborgare fick jag ju inte heller bli på grund av att jag hade skulder och jag var dömd. Ja, precis. Och jag har inte tänkt, alltså förut, jag har som inte tänkt på sig. Alltså, inte har jag tänkt på att jag ska ha ett svensk pass. Det är liksom, jag bor här, jag är här, jag reser inte. Och reser jag så är det inom Europa. Ja, precis. Och då kan du resa med körkortet liksom, eller svensk ID-handling. Ja. Men så att jag som inte, och nu ska jag förnya mitt pass, jag måste till Stockholm, boka tid på ambassaden, gå där, och gubben där, han vägrar prata engelska eller svenska eller spanska. Han ska bara prata italienska. Jag bad han få flyga. Du vet, mitt humör. Mamma bara, lugn. Han bara, här pratar vi italienska. Jag bara, men hallå. Jag är italienare för mina föräldrar, är det hela min släkt. Men jag har inte bott i Italien. Jag pratade italienska när jag var liten med farmor. Det är 30 någonting år sedan. Jag har glömt, jag förstår. Så jag förstår allt du säger. Men jag bor i Sverige. Jag är uppvuxen i Sverige. Jag kan svenska. Jag kan engelska. Jag kan spanska. Ska jag behöva kunna 100 språk till för att du ska ge mig ett pass eller? Ja. Så att, plus att det kostar, det är svindyrt. Jo. Du får göra sådana här intensivkurs i italienska bara för att få förnya passet. Ja, men typ alltså. Så att jag är passlös. Men jag har inte tänkt fara någonstans. Det närmaste jag får, det är väl Danmark. Finland, Norge. Nej, men jag har ju tänkt fixa det där. Men alltså det är ju som inte blivit av. Och det är ju, det kostar ju pengar och det är tid. För jag måste ju åka till ambassaden. Jo. Det kostar ju att flyga ner eller åka tåg. Och flyget är nästan billigare än tåget. Boende är inga problem. Jag har ju brorsan och föräldrarna där nere. Och så sen ska jag ut tillbaks.
dit. För det tar ju inte, du får inte passet samma dag utan det tar någon månad. Samma procedur igen. Och då ska du betala, vad var det? 4 500 eller något sånt där. Jag var ju och förnyade mitt chilenska för 2 månader sedan. Ja. Så jag fick ju åka över dagen. Ja. Så, som tur var så kunde jag lämna ett sån här fullmakt till min moster som bor i Uppsala. Hon hämtade ut det åt mig. Så man kan göra det. För italienska ambassaden godkänner inte. Jag bad ju farsan göra. Han bara, nu ska man göra allt på nätet. Jag bara, okej. Jag bara, har de engelsk sida? Han bara, Han skrattade bara lite lätt. Jag bara, om jag ger dig en fullmakt, kan du fixa det här åt mig? Han bara, ja, fast jag tror inte att de godtar det. Nej, alltså du måste ju åka och ta passet. Ja. Men sen för att hämta ut det kan du lämna en fullmakt så kan vem som helst hämta ut det. Okej. För du vet förut, det fanns ju italienska konsulatet där nere vid Sweco. Jaha, okej. Men det stängde de. Och sen fanns det Umeå och det är också nedlagt. Nu är det bara ambassaden som gäller. Man bara, och de har öppet typ 2 dagar i veckan. Kul. Nej, jag ligger ute på Djurholm eller något sånt där. Djurgården. Ute på Djurgården, man bara, ja. Så jag har ett bekymmer. Ja, jag hör det. Ja, men skitsamma. Men vad heter det? Jäklar vad tiden har gått fort. Ja, verkligen. Vi är uppe i 70 minuter. Shit. Så att det blir en fortsättning på det här, förstår jag. Ja, förstår du också. Ja. Och det förstår ni tittare också. Alltså, vi har så mycket att prata om och det är så himla intressant för det är sådana kontraster. Ja, verkligen. Med grejerna, alltså med både välfärd och det här med sjukvård och allt det här och hur saker och ting funkar där. För man tänker sig att det ska vara väldigt lik Sverige och sånt där, att det är så jävla, men så är det inte. Nej. Det är ju helt andra grejer. Samtidigt ger det ju en bra bild till folk för att kunna uppskatta vad de har i Sverige. Ja, det gör det. Och det är ju viktigt också. Och speciellt i sådana här tider. Sen tycker jag liksom att man ska ha försäkringar, man ska ha 100 jobb för att få tillbaka sitt barn. Alltså det är skrämmande. Alltså du måste ha känt en sån jäkla panik. Jo. När du fick veta det där, för du var nog inte beredd på det som jag förstod det. Nej, absolut inte. Absolut inte. Men vi stannar där och så fortsätter vi. Absolut. På en sån här, så Kalle kommer vara jättevälkommen tillbaka och fortsätta för det. Jag tycker det här är så spännande och både roligt och lärorikt. Tack så mycket. Tack för att du kom, Kalla. Tack. Hörni, ha det så bra. Tack för att ni lyssnar. Kärlek och respekt till alla och ta hand om varandra och var rädd om det ni har. För man vet inte vad man har förrän man har förlorat det. Ha det bra. Hej!